Hejsan allihopa och välkomna tillbaka till ytterligare en video. För er som inte har sett mig tidigare så heter jag Angelica och det är jag som är er programledare här på Floating Code. Har du någonsin spelat ett Roblox-spel där du bara har 10 sekunder kvar att hinna in i mål och plötsligt så känns allt så mycket mer spännande? Det är bara tur, utan det här handlar ju om en timer som får spelet att känna sig både stressigt och det kan vara kul men också riktigt utmanande. Och så ska jag visa dig exakt hur du lägger till din egna timer i ditt egna Roblox-spel. Och det bästa med det här är du behöver inte vara en expert på kodning. Och jag visar dig allt steg för steg. Så häng med nu. Så vad är det då det första man stöter på som brukar vara problemet? Jo, många nybörjare vill ju faktiskt lägga till en timer i sitt spel. Men de vet inte riktigt vart de ska börja någonstans. Man kanske hittar en kod på nätet eller man frågar ChatGPT. Men man vet inte hur man ska klistra in den eller ChatGPT ger dig fel kod. För den ger dig faktiskt inte alltid rätt lösning. Och så händer absolut ingenting i spelet. Men idag, vi ska lösa det här tillsammans och jag visar dig precis vart någonstans du klickar på allting och hur du ska skriva in din kodning för att få en fungerande timer. Så, vi ska börja alltså med steg 1. Vi ska skapa en GUI. När du fått upp det så ska du lägga till en Screen GUI. I Explorer letar du upp Starter GUI. Och sen så högerklickar du på den. Så Starter GUI, Insert Object, välj Screen GUI. Jag har jättesvårt att uttala den flera gånger. Men döp det gärna till Timer GUI. Sen så ska vi lägga till en textlabel. Så då ska vi högerklicka på Screen, Insert Object, välj textlabel och döp om den till Timer Label. Så textlabel det alltså är rutan där vi kommer visa hur många sekunder som är kvar i den här timern. Och när vi har gjort det här då ska vi högerklicka på Screen GUI igen, Insert Object och välj Local Script. Och vi döper även den här till Timer Script. Nu när vi har dubbelklickat på Timer Script så ska vi börja med att skriva in den här koden och vi gör den tillsammans steg för steg. Så local time label är lika med script.parent wait for child och inom parentes och situationstecken timer label. Vi går direkt till nästa rad och fortsätter med local total time är lika med 90. Och här betyder det då att det är total tid, alltså i sekunder. Så jag skriver inom parentes 1 minut och 30 sekunder. Så local function, format time, inom parentes seconds. Och sen har vi local minutes är lika med math.floor, inom parentes seconds, snedstreck 60. Local 6 är lika med seconds, procent 60, return string format. Minute 6 och end. Jag kommer alldeles strax förklara den här koden. Så while total time noll do. Så, och den sista raden skriver vi in timer label.text är lika med tiden är slut. Så vad betyder ens allt det här? Jo, total time det betyder ju 90 betyder att timern startar på alltså 1 minut och 30 sekunder. Och format time det omvandlar ju sekunder till mm och ss format som 01
kolon 30, så 1 minut och 30 sekunder. Och string format, det här som jag skrev med procenten och 02 det är alltså, det ser till att vi alltid får minst 2 siffror så att det blir, så att det inte blir 1:5 utan att det blir 01:05. Så det blir snyggare helt enkelt på vår timer. Och sen så testar vi den här kodningen och ser om det funkar. Och här ser vi då att det funkar alldeles utmärkt. Men jag kanske tänker också att den här timern, den är lite tråkig. För att när den har räknat slut, då är det ju slut. Och man kan ju lägga till en till koddrag att någonting kan hända när det tar slut. Så jag tänker att vi ska kunna förflytta min spelare någon annanstans, så vi ska teleportera den. Lägga till det här då efter sista raden, så jag hoppar ner och så kan jag skriva in exempel. Teleportera spelaren till en annan plats. Och sen fyller vi in local player är lika med game.players local player. Och sen den sista raden. Player.character move. Och så vektor 3 new. Och så tar vi 0, 10, 0. Och nu så har du skapat ett riktigt snygg timer här. Och som sagt, det går ju att finjustera min text så jag sitter lite ihop. Jag har ändrat till en annan font och man kan flytta den mer till mitten. Men jag nöjer mig här, utan jag tänker att i den här tutorialen så ska jag hålla det kort och väldigt enkelt för er. Så nu har ni faktiskt skapat en riktigt snygg timer i Roblox Studio. En som räknar både minuter och sekunder och visar som en klocka som räknar ner. Har du testat att göra en egen timer i ditt spel? Skriv gärna i kommentarerna hur det gick och vad som händer när tiden är slut. Glöm inte att prenumerera, gilla den här videon och för fler Roblox Studio tutorial tips varje vecka, så glöm inte att följa oss här på kanalen. Vi ses i nästa video och tills dess, flyt lugnt!